Elinbjørg kommer till vinna vid 5 mål och just nu toppdisten mot Stjørnan i kväll och till 13-13 i halvleken. En jävla spännande dist men till färs fram och i 17-halvleken. Är det dist så gångt han vägen som tittar då Atla och vänner? Ja, det vill säga. Det är alltid. Vi visste att vi kunde gott. Hötte möte på det och ja, det är allt. Är det typ av linjen som vi skulle räkna via så att helt där framme i vetor? Det tecknas så, men kappingen alltid är så ung till det, men det tecknas så, ja. Nu har tid och Stjørnan spalt kursen här trudjadister och Arndisten i kväll och tid har vunnit med vid 12 mål och där har vunnit med vid 1 mål och nu kommer så en dister som är näck jaunare. Det står att spela såna dist än serier här man kanske kommer ut så lätt till det. Ja, det är helt rörelse. Och just när man sätter upp på att det är helt något annat där det. Det är som en final faktiskt. Kan helt tur avgörande målen att kunna sätta i kväll. Jag vet inte, alltså vi har öliga goda störskjuttar utifrån och jag håller kvar öliga väl till att ta in det. Jag vet inte om det här var månrum, men vi drar så långt straje. Orska och bättre allt av. Det framför vi är 4 mål när tar ju akvarter spalta 17-halvlek och månrum minkar ångat ner mer än 3 mål. Köra dit Lucas som också tryckte löten eller för det till klara det. Nej, det är inte ja. Man kan ångat dra cykel med Stjørnan. Slett inte. Det är kött att skåra 3 för mål i handbollen. Nej, jag har alltid svårt cykla för en så slut det alls. Och en fullsatt höll Ronavik, det kan väl köra bättre än sånt där. Nej, jag tror det är så slut. Jag tror det är skräck.